Vi ska nu gå igenom hur du ansöker och aktiverar ett Mobilt bank-ID. Vid ansökan behöver du ha dator, smartphone och kort och dosa. Börja med att logga in med kort och dosa på icabanken.se. I Min ekonomi meny klickar du på Säker identifiering och väljer Mobilt bank-ID. En del av er hamnar nu på en sida där du ska legitimera dig. När du fyllt i uppgifterna från din ID-handling kommer det ta någon eller några dagar innan du kan fortsätta med din ansökan. Vi meddelar dig med e-post eller rekommenderat brev när du kan slutföra din ansökan. Läs igenom och godkänn villkoren för Mobilt BankID. Signera med kort och dosa. Använd dig av Sign-knappen. När du har signerat klickar du dig vidare till nästa steg. Din ansökan är nu godkänd och nu återstår bara aktiveringen av ditt mobila BankID. Klicka på knappen Hämta aktiveringskod hos BankID. Nu öppnas ett nytt fönster med din aktiveringskod. Ta fram din smartphone och ladda ner appen BankID från exempelvis Apple Store eller Google Play. Öppna appen, ange ditt personnummer och aktiveringskoden du nyss fick. Nu är det dags att välja och bekräfta din sexsiffriga säkerhetskod. Välj en kod bara du kommer ihåg, använd alltså inte ditt eller någon familjemedlems födelsedatum. Ditt mobila BankID är nu aktiverat och klart att använda på ICA-banken. Du kan även använda ditt mobila BankID när du behöver identifiera dig hos Skatteverket eller Försäkringskassan.